umgås med lite smak. Det är väl det som jag har rätt att göra. Är mindre än mörs nu? Nej. Inte mindre. Jag vet inte om du har hört den här, men det är definitivt mörs. Lite mer catchigare låtar än Alkima var i och för sig. Ja, lite mer catchy liksom. Det var, du vet, man säger låtar som Bad Reputation och Masquerade. Miracle of Life. Det är liksom mer... Det är inte mindre gitarrdrillar. Det är inte mindre heavy, det är snarare mer heavy. Jag tycker Alkemi var ball när jag gjorde den, och jag tycker fortfarande ganska ball, men jag tycker den här... allt det som jag tyckte inte gick rätt på Alkemi gjorde jag rätt på den här. Vilket var? Låtarna då, som vi sa. Och produktionen framförallt. Det är som att det är, trummorna går fram liksom. Men Jonta kommer nog få ont i magen också här, på den här skivan också. Jag har alltid varit en sådär bestämd person, väldigt envis. Och jag har alltid haft liksom en viss style som jag gillar och som jag inte ändrar på. Och vissa människor säger att du kan inte hålla på så, du måste ändra på det. Då säger jag nej, jag tror tvärtom. Det, om man behåller sin style som man är känd för eller folk tycker om, det är då man liksom kan fortsätta så här. Om man sätter igång här, det är ju otränigt med långt hår. Nu är det otränigt att spela gitarren när den är stämd. Nu ska ju spela gitarren ostämd. Så att han strumpar på huvudet. Det gör vi nu. Det vägrar jag göra liksom. Förstår du? Jag tänker inte sätta in trummaskiner och samples och liksom dance mixes och såna grejer. Jag gör vad jag gör. Och sen om det reflekterar i sales, det vet jag faktiskt inte. Jag gör bara vad jag gör liksom. Ja, jag måste ju säga att alltså, om någon har varit ute och gillat det som Herr Malmsten, jag då, har gjort tidigare, så kommer de inte bli besvikna. Det kan jag garantera.